Rutinen. Ja! Välkommen Godzillas biggest fan den 23 oktober! Va? Nej, jag vet inte. Jag bara började vråla. Vad fan fick jag? Ja, men jag fick en donation. Fan! Vad illa det var! Att jag... Nej! Tack så jättemycket Godzillas biggest fan! Men jag tror jag gjorde bort mig där. Så jävla dåligt. Jag måste ha koll på någon liksom. Vad hände där? Jag gick precis dit och såg riket jag med samtidigt. Alltså Basse, Peachy och Felix. Från det hållet. Basse, Peachy och Felix var med mig i Electrical. Jag var och fixade strömmen. Ja. Han med jag två task där. Jag var i storage och så såg jag, vem fan såg jag? Var det Peachy såg jag va? Var inte du i storage? Nej, jag var i Electrical. Då var det var Johan i storage? Nej, jag var i Electrical med Peachy, Felix och Basse. Det var nog inte Peachy i alla fall, för att jag följde efter så, här, så att jag såg att det var upptäckt. Men det var två jag såg uppe vid Wires i storage. Vilka var där då? Jag var en av dem. Ja, Gloten. Och gjorde Wires. Och så såg jag att precis när Lights höll på att gå så stod du och gömde dig bakom en box. Jag kubbade åt andra hållet. Jag trodde du skulle komma och slicea mig. Ja, jag följde efter Tricky. Ja, följde efter Lightsens följde efter Tricky. Jag skippar. Ja, jag känner att jag har ingenting att gå på just nu. Nej. Figgen hörde lite läskigt. Men kom ihåg det att Basse, Peachy och Felix var med mig i Electrical. Ja. Vi är safe. Vi är alla tre imposters. Ja, det är tre nu. Ingen som vet om och det. Det där är ett fucking under. Det är ett sånt jävla under att ingen bara tar ut mig där. Sånt alltså det är tur att det är så många nybörjare nu. Helvete vad illa. Helvete vad illa att sitta och skrika unmutad att yes. Tack så mycket än en gång Godzillas biggest fan. Det var så jädra nära. Oh my god. Kom Sabotage. Jag måste chilla nu alltså. Jag vill döda Basse. Men jag chillar. Jag är en cool mördare. Hoppas Basse såg mig så han kan watcha för mig. Fan! Kameran! Illa. Kanske. Se kameran dit. Jag tror inte det. Hoppas inte det. Jo, satan. Oh, satan. Så någon i Reactor, det var Johan, men jag såg inte vem som det var som mördade. Det är två lik Electrical. Jag följde efter Gloten lite grann, sen gick jag ut i dröm. Jag är ju misstänksam mot Loten, men jag ska Okej. Du skrämde skiten ur mig, kan jag säga. Så jag är misstänksam mot dig, för att jag nej, står så här. Nej, jag följer efter. Jag tänker se. Jag är jättemisstänksam mot dig. Okej, om vi säger så här. De två liken som låg Electrical, det var Basse och Tricky låg Electrical. Två? Jag kom in. Ja, det är två som ligger där. Alltså, det är en double slice. Alltså, Peachy känns lite suspekt. För jag...
stod vi typ så här, jag vet inte fan vilket rum det är, men typ, och du blockerade vägen ut typ. Du stod precis på vägen ut som att du väntade på mig eller någonting. Vilket var lite scary. Jag var på väg mot security. Jag vet inte om jag tror på det. Och du, sen efter jag gick ut ur rummet så typ jagade efter mig jävligt länge. Och det kändes lite suspekt. Pitchy, security, är det vänster eller? Ja, det är vänster. Pitchy. Ja. Var det någon som mötte henne där? Nej, lyssna, lyssna. Vilken väg tog du till security? Under electrical. Och upp där. Och sen stängde via vents eller gick det vanligt? Vanligt. Jag var i den vänstra korridoren för jag hade springit för mitt liv ifrån UFO. men gloten. Hela tiden. Och Peach, jag har inte sprungit i den korridoren. Okej. Jag var Peachy. Peachy. Yes! Ja! Att folk inte reagerar på att jag blev exalterad där i början. Yes! Yes! Blocka UFO från att vara imposter. Om vi säger så, anledningen till att jag blev exalterad, det var ett, en donation, två, att jag blev imposter. Och jag tänkte, de har mig. Och ingen bara, ja men det är... Jag tror det var ett att du blev imposter, två att du fick en donation. det var en kombination. Jag trodde du och jag var imposters ihop. Det var jag också. Ja. Alltså det var så här, ett, imposter, två, jag och UFO, tre, en donation samtidigt. Och jag skriker utan att ha mutat mig. Jag tänker, nej, jag har failat så jädra hårt. Och ingen reagerar på det. Nej, jag reagerar inte. Och sen var det roligt också att det var en rejäl tur att jag blev dödad. För jag bara, jag ska kolla på Piggens stream. Och så var jag dödad sen. Och så såg jag då i streamen att det var imposter. Och bara, okay. Bra jobbat, UFO. Det var jag som bombade den här. Alltså. Jag kastade Peachy. Men UFO, för jag dödade inte någon i Electrical. Hur fan fick du båda där? Jag dödade en bara. Du står Johan stilla hela nästa runda så är en imposter. Då ska jag poppa popcorn. Ja! Dream Team! Jag är lugn. Jag är jättelugn. Jag ska få döda människor. Åh, vad jag älskar att vara imposter i det här jävla spelet alltså. Oj, gick ljuset. Oj då. Här står jag och fixar saker. Ricky, Peachy och så vidare. Jag går också med att fixa ljuset. Inga problem. Oj, dog massa där. Det var två wow. Electric. Det var en röd och Tricky D. Jag såg Figgen stå där. Jag såg jag var där, någon ja. Under. Och så var det någonting som stod bakom Figgen. Det var du och jag, Peachy, och så någon mer. Vi är elektriker som fixar ljuset. Då jag någon komma in i dörren. Jag kom in. Tyster och Basse var med mig uppe vid, alltså vid skeppet sa förra grejen. Fan, jag måste ju unmute dig. Fan vad dum jag känner mig. Men Johan Hello. Och jag är i storage. Precis. Okay. Jag stod precis på liket när det hände. Figgen stod på mig, så det är Figgen. Ja. Jag misstänker det. Alltså, that logic, my god. Men det är jag, Peachy och Kaiser på samma ställe. Jag också, jag kom in där precis. Jag röstar på... Vi stod tre stycken och någon mer och fixa ljuset. Jag röstar också på Figgen, men det är bara för att det är Figgen. Jag tror faktiskt inte är Figgen. Jag röstar på Figgen. Kan vara någon... Det är bara för min härkomst, i så fall. Ja, det är det. Det är men... kulturrasism, bara håll tyst med dig. Så är Figgen. Varför röstar alltid alla på mig? Fan! Det var en bra kill! Det var en bra kill! My god! Måste vara det. My god, Gloten. Jag ska hjälpa dig så mycket jag kan. Stå inte kvar där, utan rör dig. Ta Peachy! Kill her! Kill her with your knife! Nej, men my god. Alltså, det där är ju bara otur. Det var inte jag som spelade dåligt. Det där var Big Brain Play. Men det var liksom maximal otur.
piloten. Pika inte henne. Utan, okej. Okay. Piloten, bak! Istället. Det är så svårt att man inte kan kommunicera. Jag försöker högloten. Ta kafeteran bara för att loten inte är där. Där har du syster. Där. Okej, det är två. Alltså det är så jädra otur. Det är på riktigt sån jädra otur. Kan vi lura in någon här då? Kan ni gå upp, Basse, upp? Gloten spelar chillen då, det gillar vi. Så, och så move it. I like to move it. I like to... O2! Jag såg inte den. Ja, det var ju inte han fram till knappen. Gul springer ifrån det där liket. Jag tror det är gul för att han gjorde samma wiring test typ 3 gånger. Jag tror det är inget tro. Han slaktar och sen springer. Det är inget tro. Godnatt, det är Jimmy. Kloten. Det är inte kloten. Nej, det är... prata. Syster self-reportar framför ögonen på mig. Det blir emergency hela tiden när jag gör mina tasks, så jag släpper dem och försöker fixa det och sen springer tillbaka till samma task. Alltså jag var på samma task. Gloten är ute tyvärr. Och så stod, så hade du gått iväg, sen kom du tillbaka. Fan vad tråkigt. Du måste bli bättre, Gloten. Du måste... Alltså min kill var ju så jädra bra, men det var en jädra röst ifrån. Fan! Vi vann. Ja, det gjorde ni. Jätteduktigt av er. Skåningarna wins. Jag älskar att höra den här, alltså, så mycket skånska i den här chatten. Jag är så glad.